stå här backstage i kulverten för att gå ut till galleriet. Här ser galleriet ut. Det är väldigt dålig skärpa på den här videon. Jag vet inte om det hjälper. Här är bilderna. Det är tjusiga skyltfönstret som folk är väldigt glada av. Det är så blommigt. Folk som vinglar. Bilder på andra sidan väggen. Författaren och fotografen. Och formgivaren. Så går vi ut. Det kommer mer folk. Vi befinner oss på Ornsbucken. Jag vet inte om ni ser. Där är Maria Magdalena kyrka. Det är strosande stockholmare i denna tjusiga soliga dag. That's it. Tack för mig. Ja, skjutfönstret. Utifrån. Så. Och galleriet. Gallerifotografi. Och så jag. Hej då.